Som vi har väntat på det här. I två säsonger så var Blackhawks absolut sämst. Elias Pettersson värvades in och helt plötsligt 82 matcher. Vi har spelat alla grundseriematcher. Vi har 98 poäng. Det var två snöppliga poäng ifrån 100. Men vi vann grundseriens skytteliga med 63 kassar i alla fall. Och nu ska det bli jävligt spännande att se vilka, jag har inte kollat vilka vi kommer få i slutspelen. Så det här är ett avsnitt att se fram emot alltså. Och därmed så tänker jag att det vore ju nice om ni vill tumma upp den här videon när vi ska kasta oss in i slutspelet. Och vi ska bara med spela alla, vi ska på något sätt spela alla matcher i slutspelet. Om det är tredje period eller om det är hela match. Men vi ska vara involverade i den där matchen. Det måste vi ändå vara ju. Och då är det viktigt att dricka vatten och vara hydraterad. Är det ett ord? Förmodligen inte, men vi ska simulera grundsäsongen som är slut då. Och vi har Timmins som vi snackar med oss. Ska vi se vad hon vill då. Du bestämde dig för att bli målgörarmästare och det blev du. Hur känns det? Det är en prestation jag vill dela med hela laget. Vill de ha mål från mig? Då löser Frollman det. Och det gjorde vi också. Det var lite plus kan jag tycka. Zimmermann också snacksugen med Frollman. Ska vi se vad han vill då. Det här är ny lite. Du har bevisat vilken komplett spelare du är i år. Du har verkligen imponerat på mig. Samtalspåverkan omvält kontra jag har slitit som en häst och sett till att vara beredd på vad som helst. Allt du behöver göra är att fortsätta år ut och år in. Då visar som Petter Stål. Det är svårt att hitta forward som du. Tack, jag ska komma ihåg det då, coach. Grundsäsongen är slut. Det är lågsäsong. Har vi två stycken eller är det träning? Vi får se, men vi simulerar i alla fall. Och det är dags för NHL grundserie avklarad. Det kommer väl vara kanske ännu mer snack nu. Ja. Zimmermann vill prata mer med 89-ratade Mackerel. Han vill förlänga redan nu. Men vadå, det är slutspel först, eller? Nej, okej, jag trodde han skulle snacka kontrakt. Du, jag vill att du fokuserar. Gör ditt yttersta, motivera laget. Vi kan vinna det här och ta hem pokalen. Vi är redo, vi ska vinna det här. Jag ska se att alla i laget gör sitt bästa. Jag är alltid i toppform. Jag vet inte ens hur man underpresterar. Nå slutspels med högt formbetyg, okej. Vi är lite ändå ödmjuka med Blackhawks här. Oh, vi har Winnipeg i första match. Oh, det blir ju aktuellt på riktigt. Fan vad spännande. Då måste vi ju in... Vi har ju då en egen... Vi funderar på att spara den, just det. Det är ja, just, vi fick tre förmågor alltså, okej. Okay. Vi har fått tre nya. Kolla dem med stjärnor här, ska vi se. Vi testar bara och kollar vad de innebär. Den här ska vi se. Kontrare. Mycket hög kraft och precision med slagskott under skridskoåkning. Ångvält. Mycket hög styrka och rörlighet när du driver mot mål för att skydda puck. Starkare frihand för att hålla undan försvara när du skär mot mål. Obeveklig. Avancerad förmåga att hantera pucken i obalans panikläge. Förbättra skott och passningsprecision vid passningar eller skott efter kontakt. Är det någon av dem hemma vill byta ut? Eller vi har haft knep och knåp innan. Fintar direkt efter finte. Jag är lite sugen på den här ju. Och sen på den här då. Tådragning, klubbteknikshastighet. Den behöver vi inte ha, utan vi skulle kunna ta den här ju. Obeveklig. Två nya. Frågan är om det kommer krångla till McFrull. Jag tror ändå inte det. Jag tror han är redo för den här matchen mot Winnipeg. Och vi slutade totalt 4, Winnipeg 11. Vi kommer spela hela den här matchen. Det är klart vi måste spela hela den här. Det är alltså slut. Det här är ju kul. Nu är det game för McFrull i alla fall. Nu åker vi, nu flyger vi. Vi drar igång det här. McFrull, är du med eller? Är du med eller? Du får pass från Favli. Spela ut till vänster till Reichel. Tar ett skavslut direkt ju. Han är med, McFrull. Han är med, han kliver in också. Nej, får spela upp den i back istället. Jones där, bra, det här är på styrning. På retur. Får jobba hem istället. Kontringssituation, Jones, du slår inte den passen. Du driver in istället, men där då istället. Där då, McFrull. Oh. Ser oss själva jobba hem, vi har utvisning åt något håll. Det kan inte vara vi som ryker på den i alla fall. Interference på mig. Varför har vi interference här? Ja, jag förstår att de buar, för jag fattar ingenting. Vi tar ett skott och sen, nej men lägg av. Vad löjligt, jösses vad löjligt. Jag hoppas att det inte blir mål då, för då har vi varit. Nej, det kommer bli mål. Det kommer bli mål. Kuzmenko gör mål på grund av att vi sitter utvisade efter en skitutvis. Interference, ah, ja. Bennett, du slår den till McFrull, som spelar in den. Stevenson och så Bennett. Det där är ingen dumt avslut. Spela i runden. Det här är bra. Vi kliver runt. Skott i bortre. Ah, Ferraro. Lyfter ut via PPL. Ah, jag såg inte det från början. Och nu då? Hur kan du missa mål? Det är ju katastrof att missa mål därifrån. Nu då? Det är så nära när du kliver in där, Bennett, att du liksom... Vart är Pettersson liksom? Oh, styrningen. Nej, men vi tar med den här runt och spelar in den bra där. Nu då, McFrull igen, det är stökigt. Det är supertryck nu alltså. Det är fullt tryck och det borde bli mål här. Nej, han kan lyfta ut den nu, Fabri, kanske. Men vart är back, varför kliver du? Ah, Winnipeg bågar. Är vi med på den då? Bra. Bra, du steppar på honom på ett bra sätt ju. Vi kliver på Hoffman, kolla nu. Vi sätter en hård, tung tackling på Hoffman. Får lite tryck där, jobba efter McFrull. Gå nu, Lukas. Vi fastnar lite på försvarare. Lukas, men alltså måste du in och krångla så förbannat.
Kan vi inte spela lite enk... Det går också att dumpa en puck någon gång ibland om det skulle vara så. McFrull kliver lite farligt där på första. Driver dock på ett bra sätt. Ta med den in i zon nu. Vi snettar nog bakom till Elias. Skottet från Elias. McFrull, det är stökigt framför. Det är Bernie som tar den i slutändan. Och vi ska in igen. Men här är det dags att skina för nu är powerplay. Trodde jag. Men var det nyss powerplay eller vadå? Det stod nämligen. Nej! Och han var inte vaken på den passen. Det var synd alltså. För den fanns där ändå för Frull. Nu kliver vi in. Gurjanov. McFrull bortre. Returen från Gurjanov. Nu har vi tryck från. Det känns ändå som att de hade ett mål då i PP när vi satt onödigt utvisade där. Men efter det så är det ju ändå... Kan vi sätta fart här då? Där då. Passen är bra. Vänder tillbaka, passen igen, Gurjanov. Efter det är det ju Blackhawk som har tryckt på ändå ju. Passar då. Bra, kliv in på första. Klubba skridskon. Pettersson tar liksom den pucken av McFrull. Heinola lägger ut. Ja, det är bra. Första perioden i vårt första Stanley Cup playoff är slut. Och vi ligger under, så det gäller ju att vända runt den här matchen. Det är viktigt att få den första av sju ju. Nu vänder vi det här i andra, eller hur? Vi tappar den domaren! Och jag pepar efter 15. Det måste vi också få vara inne på från start. Vi står på insidan och så har vi Pettersson och Stevenson, eller? Bra! Bra! Nej, men du kan inte missa. Du måste få iväg det avslutet där. Du måste bara få iväg. Var det Reichel där, eller? Nu går vi igen. Pettersson till Stevenson. Där är... det är on. Varför skjuter jag slagskott? Kom igen då, att det är vi som gör mål i powerplay. Yes! Det är vi som kvitterar när vi inte är inne. Jag skiter det, vi har kvitterat i den här matchen. Halvvägs har vi spelat nästan. Villardi har ju bra fart in. Det kan inte bli mål direkt nu. Nej, domaren, inte det interference då. Nu ska vi se då, Gurjanov, kliv in då. Och så krockar vi, nu då, det är bra, synd att den kommer över på backen sina. Tung tackling från McFrull. Vi pressar dem för att sluta inte nu. Nej, vi ordnar det. Vi fortsätter att pressa högt. Men det känns inte som det är riktigt vår match ändå kanske. Det är första slutspelsmatchen någonsin för McFrull. Så det är klart det finns vissa nerver där. Så vi pressar högt utan att sätta krav på att göra mål själva liksom. Utan vi vill vara inne. Men vi har powerplay fortfarande då. Vi etablerar något typ av spel då. Eller så bara går vi in och tar skott. Det är nära från McFrull alltså. Jag tänkte ju först inte att vi... Han får ont i. Det blir någon typ av slashing upp i luften eller? Det här är vår chans. Men tydligen vill inte coacha att vi ska spela 5-3. Vi kommer in i 5-4 istället då. Jag tänkte att vi var inte så trötta så vi borde kunna... vi är en man mer i alla fall. Ut med inte mig nu Elias. Jag kliver in. Morris kan lyfta ut. Är vi aggressiva där? Det är vi. Bra, spela över till back bara. Nej! Han lyckas lyfta den i slutändan alltså. Hoffman dumpar där. Vi bryter den högt och Hoffman vi har ingen fart liksom. Vi får byta kant med McFrull. Här har vi bra fart nedåt. Spelar Stevenson. Nej, det är bra. Nu då. Vad nära. 3 sek bara kvar så vi får med på att det kan komma en kontring från Winnipeg om det är så att de vinner tek. Det gör vi istället. Det där är bra. Och vi gör det här första matchen. Nej, det gjorde vi inte. Tydligen så råkar jag dubbelklicka på Y. Jag vill inte ta en fight. Men lägg av, okej. Det var verkligen inte meningen. Jag är ledsen. Kom igen då, Peretti. Nej, men alltså tar han tag ändå. För det är grejen är, jag ville inte, utan jag ville egentligen snabb... Jag trodde inte jag skulle vara inne, så jag skulle snabbspola med Y, ni vet. Men jag kommer ju vinna den här fighten istället då. Men det är inte meningen att sitta utvisningsbås egentligen, men vi... Och det kommer bli mål åt något håll här också. Det är 2-1. Yes, okej, så vi leder inför, vi hann ju inte spela någon mer i andra givetvis. Men vi leder inför tredje perioden nu alltså. Och det har inte varit ett enda mål framåt eller bakåt när vi har varit inne på isen. Så första kedjan har ju varit lite så här osynlig, men det kan bli ändring på det nu kanske. Vi vänder den. Bra passning från Elias. Snäppen och bakåt, nu då, Jones. Förväntar mig lite bättre avslut om jag ska vara ärlig. Vi håller den i zon dock. Nej, Perfetti är fri. Här kan det bli någonting. Vi får jobba hem. Perfetti dock. Gör det bra. Och sätter en tackling gör vi. Vi tar den pucken. Amen. Bra, Pettersson. Vi kliver. Lurar inåt lite. Klubba skiskon. Bra, McFrull. Folk i vägen. Synd. Yes, Bennett. Bennett gör 3-1 och vi har lite glapp på dem. Nu är vi ur fas också. Nej, vad är det där? Hur... Och vi är svintrötta, det är typ 4 kvar. Vad händer där? Hur hittar den där in i... Är det självmål i slutändan?
Kolla här, skottet kommer där. Klick. Och sen då? Hur? Nej, han slår in den med stöten själv alltså. Det där är inget bra, Anders. Kan vi hålla det här då? Nej, det kommer bli mål. Säg inte att de tar. Yes! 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 Evans, vilken kung! Sätter oss i 4-2-ledning. Okej, det är inte sluten. Vi kommer komma faktiskt in. Jag tror det var slut. Men 4-2-ledning för oss då med 40 sekunder kvar. Det borde kunna räcka. Fabri dock. Åh, nej! Vad är det för drama i den här matchen? Och varför är vi minus 2? Och de vinner tek. Håll den nu Elias. På rätt sida bara. Jag kommer hålla den här pucken. Nej, vi tappar den. Och nu kan det komma någonting. Hellby kommer försöka sticka direkt, givetvis. Vi får jaga efter tippet. Bra. De har plockat keeper också, Elias. Kan vi göra mål? Nej. Men vi vinner i alla fall. Yes, vi vinner den första. Det är skitsamma om vi inte gör mål där. Vi vinner utan att behöva gå till övertid med 4-3. Och det kan såklart jublas här. Det kan givetvis jublas här. God första seger, god första vinst och en nöjd Zimmermann. Men det är inte så att vi leker lottan här liksom. Vi har C-betyg. Vi simulerar nästa match emot dem. Det gör vi ju. Men det är inte så att vi har... Vi ska spela den här också. Vi kör på. Jag vet inte. Ni får väl kommentera på den här videon om det är så att ni tycker det är intressant att jag spelar alla matcher. Det kanske blir lite för långdraget. För vi kommer ju typ 3-4 matcher per avsnitt kanske. Det kan ju räcka om man bara går rent och vi är hemma igen. Så vi kan skapa ett jävla förutsättningar för att gå bra nu. Men... vi måste steppa upp, alltså förra matchen från vår sida var inte jättebra. Det här måste bli bättre från McFruls sida. Minus 2, inga poäng. Där, nu visar vi vart skåpet står. Nu har du gjort din slutspelsdebut. Nu behöver du inte vara orolig mer. Var är det, gubbar? Vi finns i fickan. Nu kommer vi i båge. Det är en bra båge. Petron, bra, du släppte in den också. Nej. Åh, jävlar, det här är inte bra. Jones står upp för mig. Men säg inte att det är skada på McFruley, hans första slutspel. Det skulle ju vara så antiklimax. Så det är nog helt otroligt. Det här är inte bra. Nej, han förlorar också Jones. Vi har liksom spelat 2 minuter. Nej. Är vi kvar då? Du har blivit skadad. Det är säkert hjärnskakning borta resten eller något sånt där. Det är det här som är så sjukt. Nu kommer vi torska det här. Vi kommer säkert torska det här nu. 2-0 efter första till Winnipeg. Vad händer i andra perioden då? Kan vi hämta ikapp det här då, Chicago? Kom igen, ni måste väl kunna spela för heder nu ändå på hemmaplan eller? 5-3. Det här, okej. Jag vill inte vara skadad, men de leder ju i alla fall. Och så har vi en tredje period kvar då, kom igen. Vi måste ju ändå kunna ordna upp sig det här, tänker jag. 2-0 vill vi gå in med i nästa match. 7-4. Jones åker på en till 5-minutare. Det är av redan, vi får D+. Men vad betyder det här? Vad betyder detta? Simulera till nästa match. Lagstatus, skadad. Ni ser ju precis ovanför mig här. Han är fortfarande skadad, men jag tror man ska kunna se det någonstans. Nej, alltså jag hittar inte någonstans. Jag trodde man skulle kunna se det här. Det var någon som sa att man skulle kunna se det på så här lag eller spelarstatistik, men man gör faktiskt inte det. Och då är det svårt att se liksom överhuvudtaget. Du står ju liksom bara skadad ovanför mig. Det här suger faktiskt. Simulera matchen då mot Winnipeg. Simulera 3-0. Vann vi den? Vi vann den. Och vi är skadade i nästa också, men vi vann den. Vi har vunnit 3-0 då i matcher. Och vi kommer behöva simulera den här också. Kan vi vinna 4 raka? Kom igen. 3, 2, 1. Kom igen då, McFrull. Yes! Så vi vinner alltså med 6-4 mot Winnipeg. Vi är fortfarande skadade dock. Vi missar alltså. Men det är också jävligt. Man kan inte se vad det är för typ av skada. Jag kan inte se hur länge jag är skadad. Kan vi vara back on track? Kom igen, helt ärligt. Den nuvarande slutspelsäsongen. Vill du fortsätta simulera? Ja. Vi har Edmonton i nästa. No, men vi är fortfarande skadade ju. Jag kan ju meddela att min frustration är enorm just nu. Vi har 4 raka, vi gick in med 4-0. Vi är på hemmaplan mot Edmonton. Kom igen då, tänk om vi löser det här bara. Vi kanske löser det här. Vi löser det här, vi vinner alltså första mot Edmonton. Och så ska vi se nästa då. Nu ska McKay snacka. Fick precis ett e-postmeddelande om att ditt leasingavtal för inspelningsstudion har gått ut. Vill du att jag förlänger det åt dig? Ja, det kan du väl få göra. Mina damer och herrar, vi simulerar den här också, ska vi se. Kom igen, kan vi vinna den också? Nej, där är det torsk. Okej, vad gick det i den då? Det blev 4-3 efter övertid. Besviken är ju bara första ordet. Vi simulerar nästa i alla fall. Vi simulerar, kom igen. 6-5-2, vi torskar den också. Vi kan inte göra någonting annat, simulera den här. Kan vi vinna den här då, kom igen.
Nej. Tre raka. Och vinner de igen imorgon, så slår de ut Chicago och McCrull har inte fått spela någonting. Det här är, det är på riktigt, jag ska vara helt ärlig och säga att jag är genuint ledsen just nu, för det, vi har alltså spelat 82 stycken matcher, eller jag har simulerat lite vidare genom vissa, men simulera till nästa match. Och nu är det vinna eller försvinna, vi är fortsatt skadade, vi har fått någon typ av, inte vet jag, hjärnskakning eller någonting. 3, 2, 1, det är över nu, eller hur? 100%. Vi vann. Vi vann. Vi vann den. Vad blev det den här då? Vinst 7-2. Vänta nu, då är det 3-2 i matcher. Kan vi snälla få komma tillbaka in? Nej, nej. Okej, okay. Då kör vi igen då. 3, 2, 1. Löst. Nej, okej, okay, det är ett klick till. Kom igen då. Kom igen då. Vi torskade och har därmed åkt ur playoff. Alltså det är så oerhört tråkigt så det är nog helt brutalt ju. Vad är det här ens? Ja, jag fattar verkligen inte. Det är McFrull som man har kämpat och så ser det ut så här bara. Så ser det ut så här. Det är säsongen är över. Vi fick spela en match fick vi spela i slutspelet innan vi drog på oss huvudskada och sen bara är skadad. Och vad betyder det här nu? Säsongen är ju över. Är det här serien, är serien slut nu? Var det här sista avsnittet av McFrull? Jag är nu inte uppgiven. Ni får kommentera vad ni vill att vi ska hitta på. Jag är på riktigt, jag är lack alltså. Jag är lack. Det är... Ja, häng i kommentaren i alla fall. Säsongen är över. Vad gör vi med McFrull? Är det över eller är det så att vi ska fortsätta byta klubb? Jag vet inte. Alltså, helt ärligt. Ge er in där i alla fall så hörs vi nästa. Det är så tråkigt. Åh, vad törligt det är!